Hej och välkommen tillbaka till min Star Stable Online Let's Play. Som ni ser så är jag tillbaka vid bron som behöver byggas. Och som ni ser också att jag har ju jobbat off-cam. Och som jag var nog inte riktigt... Jag visste inte riktigt hur det skulle gå tillväga. Men man gör fogmassa hos Mrs. Holdsworth. Spikar hos smeden och plankor och cement hos honom här uppe. Och det kan man göra varje dag. Och när man har fixat de här grejerna som ni ser här så går man ut och placerar dem. Och så blir det ju, alltså går det längre och längre upp. Och jag har gjort de sista sakerna här för jag tror att jag blir kvar idag. Så jag stoppar ner cementen här i. Så ska vi nog säga att vi blir klara. En. Två. Precis. Nu är vi klara tror jag. Det behövdes inte det andra. Det var bara cementen. Kolla vad tjusigt. Då pratar vi med Donald här. Wow. Har du sett vilken stilig bro Daphne? Det här gjorde vi verkligen bra. Stort tack till dig. Vet du vad? För att verkligen fira att bron är öppen så kan du väl skjuta iväg en raket. Gör det så att alla ser att du har lagat bron. Ta den här raketen och sätt den i flaskan på höjden nära mig bara så ska du få se på ett riktigt partyfyrverkeri. Ja, det är där du bara menar. Då sticker vi upp här. Och sätter ut den här raketen här. Och då måste vi såklart få av hästen. Dumt av mig. Så! Wow! Och detta betyder alltså att bron är öppen. Snart. Så. Härligt Daphne. Nu är vi färdiga. Jag ska åka hem till Jarlaheim så fort jag kan. Jag ska bara städa upp här först. Kom och besök mig i Jarlaheim någon gång. Om du har vägarna förbi. Det är Jorviks vackraste stad om du frågar mig. Jag bor bredvid rådhuset. Där vår förnämliga borgmästare Evelyn har satt sitt residens. Vänta lite. Jag tror jag kom på något nu, Daphne. Du gillar ju hästar. Har jag inte rätt? Jag trodde väl det. Jag är ganska skarp ibland. Jag vet inte riktigt hur jag kom på det. Det måste vara några väldigt subtila ledtrådar du har skickat ut som jag har snappat upp. Du förstår, Jarlaheim ligger ju precis bredvid Jorvikstallet. Precis. Där är Jorviks mest berömda stall. Du måste bara rida dit och besöka det. Jag lovar dig, du kommer inte ångra dig. Om du ser Herman, han som driver stallet, hälsa från mig. Du måste rida nu. Okej, jag förstår. Du kanske skulle prata med den där mannen som står och vinkat på andra sidan bron först. Såg du honom? Gör det. Han verkar som en... Det verkar som att han ville något. Vi syns i Jarlaheim där. Ja, honom har vi sett vinka väldigt, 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 väldigt länge. Men välkommen till Skördebygden helt enkelt. Så ska vi se. Ja, men då sticker vi. Och ja, det här kan jag ju sälja. Inte för jättemycket, men alltid något. Skördebygden. Och det är denna man vi ska prata med. Och det här är Wolf Hallin. Ser jag i syne? Ser jag rätt? En gäst! En gäst! Välkommen till värdhuset! Va? Du är inte intresserad av att komma in just nu. Du vill bara veta hur du kommer till Jorvikstallet. Min första gäst på flera år och så var det bara en synvilla. Men bron är hel nu. Är det verkligen sant? Du, rid tillbaka över bron och hit igen. Så jag får se att det verkligen stämmer. Rid! Okej. Okej. Jag rider. Så, tack. Ja, himla vad rejäl och fin den blev.
Nice, tror jag han sa. Bron är verkligen reparerad. Det här är ju strålande. Jag är Ed Field, Skördebygdens främste, snyggaste och i och för sig den enda värdhusvärd. Välkommen! Du, jag ska hjälpa dig att komma till Orvikstallet, men du måste hjälpa mig lite först. Va? Utpressning? Vadå? Skulle jag göra något sådant? Nej, du hjälper mig och jag hjälper dig. Det är bara tjänster och gentjänster. Snälla, jag behöver din hjälp. Jag kan inte klara det här själv. Snälla, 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 snälla. Du kan det. Tack, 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 tack. Okej. Okay. Börja med att hämta papper och penna så jag kan skriva en lista på allt som behöver göras. Jag minns inte riktigt vad jag har dem, men det finns nog i närheten. Ja, de såg jag här. Papper. Och pennan. Är här någonstans? Där var den. Härligt! Nu ska jag skriva en lista på allt som behöver göras. Jag känner verkligen att hjärnan börjar varva upp nu. Du, vad heter du egentligen? Daphne. Det här kommer bli toppen, Daphne. Vad ska jag skriva? Var ska vi börja? Det är så mycket. Det står helt still. Hjärnan går på högsta varv, men jag får liksom inte i växeln. Oj, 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 oj. Du, hämta min tänkarmössa. Hur kunde jag glömma den? Utan den så går det ju inte. Den måste ligga här någonstans i närheten. Men jag minns inte riktigt var jag la den. Om jag kollar här nere så kollar du på höjden här bakom. Okej? Okay? Höjden här bakom menar han upp här alltså. Och vi letar. Och här har vi även en hästtransport. Halleluja. Jag vet inte om man behöver göra så för att få dem, men att jag gillar att göra det utfall att... Oj. Hittar inget intressant. Jag för mig att den är här inne. Ja, precis. Jag hade rätt. Kolla, det är ju min kära mössa. Nu kommer jag tänka sjukt bra. Sådär, nu sitter den där den ska. Är du beredd? Redo för en hel massa fantastiska idéer. Spänn på att se när nästa Nobelpristeori kläcks. Luta dig tillbaka och njut av världens främsta enmans brainstormare. Nej, brainorkanare. Okej, okay. Okej, okay, okej. Okay. Nu blåser det upp till cyklonfart i hjärnan. Håll i dig. Det första vi behöver är ett modernt namn. Något tufft, globalt, lyxigt, lite familjevänligt, lite ekologiskt. Vänta, stör mig inte. Nu har jag det. Wolfhallin. Beautiful. Vilket perfekt namn. Det påminner lite om värdehuset ett en gång i tiden som helt nytt och fräscht på samma gång. Det här blir perfekt. Nice. Oj, oj, oj. Nu är jag helt slut. Det tar på krafterna att tänka ut sådana här bra idéer. Och att det är fortfarande så mycket att göra. Du kan hjälpa till. Vad snällt av dig. Okej, okay, det är jättesnällt av dig och jag ska inte upphålla dig mycket längre. Jag lovar. Du har ju sett så hur mycket ogräs och sånt som växer här. Det skrämmer ju bort gästerna. Här är min gamla motorsåg. Låna den och röj bort alla tislar och sånt. Det gör vi. Men snälla nog, tack. Dun dun dun. Så, det var en. Två. Är det något där uppe också kanske? Det ser ut som det. Oj. Host, host, host. Kliar i halsen. Måste man sitta av västen då? Kanske man måste. Vi testar. Ja. Så.
Och den sista. Så, då ser det bra ut. Ska vi bara upp på Spirit Charm igen. Och tillbaka ner hit till Ed. Wow, vilken skillnad det blev. Nu ser det verkligen toppenfräscht ut. Vet du vad? Ett problem med Valfallin är att vi är fast i gamla tider. Kolla på den här gamla menyn jag hittade. Det funkar inte. Den var från 00-talet. Jag vet inte hur jag talar det där. Om vi ska få Valfallin på kartan måste vi fräscha upp menyn. Jag kan hitta på fantastiska rätter om jag bara får lite inspiration. Leta efter spännande råvaror som jag kan skapa fantastiska maträtter med. Så ska jag använda min tankarmössa. Tänkarmössa och brain orkana fram en trestjärnig meny på måltid. Okej, bra. Jag väntar här och stretchar mentalt så länge. Jag vill inte sträcka hjärnan, förstår du. Det var ett tag sedan jag tänkte så här tunga tankar. Nu kan vi se, här borta har vi något. Är det ju bajs? Här inne har vi något. Ketchup. Paket snabbnudlar. En säck havre. Och en kott. Det tror jag det var. Oj, fel håll. Får se. Det här blir perfekt. Vänta, nu känner jag inspiration komma. Håll i dig. Det blåser upp till cyklon i hjärnan igen. Lyssna. Förrätt. Ed Fils råstekta sommarkottar på en bädd av nudlar i tomatsås. Huvudrätt. Friterade havrebollar à la Spirit Charm. Ser du? Serveras med en spännande sallad gjord på granens frukter och det finaste av amerikanska såser. Efterrätt, surprise Daphne, en ljuvlig brun sorbet gjord på gåvor från skogens konung. Med frasig kottsås på en spegel av nyskördad havre. Serveras med varm röd sås. Jag är ett geni. En fräsch crossover mix med en traditionell jordviskiskt kök. Inspirerat av amerikansk mat, men med en asiatisk touch med en helt klassisk europeisk finess. Och en hel massa nice. Du, vet du vad? Nu öppnar jag det här stället. Jag kan inte vänta längre. Valfallin är öppet. Välkommen att stanna här om du vill. Du ska se till med att till och med få en supernice socialrabatt. Specialrabatt bara för dig när du sover här. Du. Valfallin är öppet. Men lite affärer också, det är trevligt. Så. Då ska vi prata med Ed igen. Tack för hjälpen, Daphne. Nu kan jag hålla mitt löfte och berätta hur du kom till Jorvikstället. Rid så här. Fortsätt på vägen västerut och ta vänster vid bergpasset. Fortsätt genom bergpasset och in i Gröndalsskogen. Håll dig till vägen så är du snart ute vid kusten igen. Där kommer du se en liten stuga där familjen Pike bor. Där brukar leverera fisk och skaldjur till värdehuset. Så när du ändå är där kan du väl ge Mrs. Pike den här beställningen från mig. Kan du det? Toppen! Det kan man lita på, Daphne. Här, ta min motorsåg med dig. Vägen genom bergspasset har växt igen så du behöver röja bort alla buskage där för att komma igenom. Hälsa Mrs. Pike och visa dig resten av vägen till Rovikstallet när du ser henne. Lycka till, Daphne. Vi ses igen. Då börjar vårt äventyr genom skördebygden. Och då ska vi alltså upp här. Östleden. Grådagskusten.
Och så sa han vänster. Då river vi vänster här. Gråporten. Och det här är vad vi ska börja röja. Och så hoppa av. Så. Hoppar upp igen. Nästa. Så. Och den sista tror jag. Sådär, nej. Åh gud, det var en kvar. I alla fall, det här är Gröndal. Det lilla man ser än så länge. Där har vi den sista. Då rider vi genom Gröndal. Jag tycker det är väldigt fint här. Jättemysigt. En annan grej, kolla. Där kommer han precis. Den som vet vem det här är. Ja, de som vet, de vet. De som inte vet, de får ju veta längre fram. Bara lite hit. Och ekorrar. Massa ekorrar. Och nu är vi ute ur skogen och här står Mrs. Pike. Och Jarlafälten tydligen har vi upptäckt nu. Hallå där, vem är du? Jag har inte sett någon komma på vägen genom Gröndal på väldigt länge. En beställning från värdehuset. Det var bra det. Vi behöver verkligen inkomster nu sedan vägen söderut stängt också. Den där Edfield har sinne för affärer. Och det kommer bli ett lyft för hela bygden om han får igång värdehuset igen. Du vet till Jorvikstallet? Jo, det är bara att fortsätta längs kusten västerut tills du kommer till Jarlaheim. Det är genom staden så ser du snart Jorvikstallet. Men om du ändå ska till Jarlaheim så prata med Jack Goldsburg vid rådhuset. Han är stadens nya borgmästare. Jag är inte säker på att Jack är rätt man för jobbet bara. Han har aldrig varit den skarpaste kniven i lådan, om du förstår vad jag menar. Som tur är har han ju sin syster Jill som hjälper honom i alla fall. Det kan verkligen behöva all hjälp det kan få. Så prata med Jack och se om det är något du kan göra. Hela bygden skulle vara tacksam om du kunde hjälpa staden. Han kommer ju ordning igen. Ja, nu ska jag inte ta upp mer av din dyrbara tid. Rid västerut på stora vägen. Det är egentligen allt du vill. Så någonting mer du ville. Skulle du kunna hjälpa mig med en sak när du är här? Det är så att vägen söderut är stängd numera. Jag vet inte varför riktigt. Men för ett år sedan så satte vår granne Harald upp ett staket mellan våra ägor. Vi har alltid kommit bra överens, men så plötsligt över en natt så stod staketet där. Vi har inte hört ifrån honom sedan dess. Bara sett honom på avstånd när han går över sina fält med nedsänkt huvud. Jag har ropat efter honom, men han har inte ens blickat hitåt. Förutom att förlåda vänskap så har det inneburit andra problem. Bland annat så har det börjat flyta i land flaskor på vår strand från hans buteljeringsfabrik. Jag vet inte varför han slänger flaskorna i havet, men skulle du kunna rida ner till stranden här nedanför och plocka upp alla flaskor du hittar? Tack, det var snällt av dig. Yes, I fix. Inguns klippa. Och Sjöhäststranden. Så. Så. Och så.
Då sticker vi tillbaka till Mrs. Pike. Vargängen, okej. Det är mycket upptäckta platser. Men det är bara bra. Jag har... Jag går i spirit igen. Spirit? Nej, det är inte spirit. Jag kan inte säga vem det är heller. Tack, det var snällt av dig. Jag borde väl berätta för rådet om det här problemet. Men något säger mig att vår granne Harald har tillräckligt med problem just nu. Något måste ha hänt. Det är inte normalt att bara skärma av sig totalt från omvärlden sådär. Nej, det är inte. Men vi sticker till Jorvikstallet. Eller Jarlaheim först blir det väl. Här står en häst. Okej. Ja, vad länge sedan. Jag minns när jag gjorde de här uppdragen när skördebygden kom på mitt huvudkonto. Det var helt amazing. Jag sa att de kommer med ut en sån här stor plats liksom. För hela den här delen kom ju. Den här var inte klar än. Den här delen kom ju. Och det var stort. Men det här är i alla fall Jarlaheim. Där han som vi hjälpte bygga bron med bor också. Och det här är borgmästaren som Pike pratade om. Tjena mitt bena! Det är jag som är Jack Oddsburg. Schysst med ett nytt face i stan. Så, vem är du? Tjena Daphne! Välkommen till Jarlaheim, södra Jorviks stolthet och hela världens favoritstad. Vad kan jag göra för dig Daphne? Du behöver träffa Herman. Jaha. Det var ju sjukt typiskt. Det är ju typ den enda jag inte kan hjälpa dig med. Herman är borta. Försvunnen. Puts väck. När jag behöver honom som mest, då åker han på semester. Fattar du hur mycket problem det ställer till för mig? Varför jag behöver Herman? Jo, jag är nämligen Jarlaheims borgmästare. Mycket hedersfullt uppdrag. Varför jag? Jag var ingen annan som ville vara det. Så Herman frågade om inte jag ville få det här ärofulla uppdraget. Superbra tänkte jag. Som borgmästare får jag ju gå på fina middagar, filmpremiärer, coola fester och få massa schyssta presenter hela tiden. Men det är ju inte alls så ju. Jag sitter bara och vänder på en massa papper hela dagarna. Hur tråkigt som helst. Jag sa det till Herman, men han sa bara att jag skulle vara stolt över ansvaret. Jobba hårt och vara en förebild för invånarna i staden. Ansvar, ledarskap, förebild, blä, usch och fy. Du hör ju själv hur sanslöst tråkigt det är. Jag har försökt få ta på Herman för att få honom att ta tillbaka det här värdelösa jobbet. Men det går inte. Han är på semester. Jag är helt fast. Men... Den här snubben lurar man inte så lätt. Spänn öronen nu. Jag har kommit på en helt grym plan. Jag har utlyst nyval. För jag lägger av. Du får någon annan ta över här astråkiga arbetet. Ha! Va? Just ja. Vad var du ville Daphne? Komma till Jorvikstallet. Jag känner ju Johanna som jobbar i Jorvikstallet. Om du hjälper mig med min grymma plan så ska jag ringa och berätta för henne att du behöver få ta på Herman. Hon kanske kan hjälpa dig. Har vi en deal? Bra. Ta de här röstsedlarna för nyvalet och dela ut här i staden så ska jag förbereda nästa steg i min plan. Du kan ju passa på att kolla in stan under tiden. Vi hörs. Ja. Det här kommer bli en väldigt lång video inser jag nu. Men det får det bli. Tänk att vi rider upp här. Åh gud. Och hit. Ja, ah, det är postlån jag ska till. Jag tror vi ska till människor. Så. Här. Har vi någon postlåda här? Det hade vi. Där har vi en också. Rider vi ner igen? T
till hit. Hon tittar svart. Testar att inte gå in i den här gången och se om vi kan åka hit. Och en till. Här står ju han som vi hjälpte med att bygga bro med. Så. Gick det bra? Schysst. Okej, nu är det dags att starta nästa del av planen. Vi måste hitta nya kandidater till det här kassajobbet. Jag redan pratat med det som är bäst lämpade. Men det vill inte... Det vill inte när jag frågar dem. Men om du gör det istället, då måste du säga ja. Jag borde ha frågat om du ville ställa upp innan du delar ut röstsedlarna. Det är ju sådana där tråkiga regler och grejer som jag gör som gör att jag inte vill ha det här kassaarbetet. Du fattar va? Okej. Det här kommer ta väldigt lång tid. Okej, den första kandidaten som folk skulle kunna rösta på är Doris Jarlsson på Paddockön. Familjen Jarlssons överhuvud. Hon har alltid varit en lugn och stabil person som jobbat hårt hela livet. Hon är väldigt intresserad av Skördebygdens historia och brinner för staden. Kort sagt, hon är supertråkig, torrare än sanden i Sahara och är alltså perfekt för det här jobbet. Tänk om min morsa inte hade försvunnit spårlöst sådär bara. Min mamma. Eller min mamma. Ja, Evelyn Goldsberg, den riktiga borgmästaren. En dag för ett par månader sedan försvann hon bara och Gina har hört ett knyst från henne sedan dess. Alla har letat hur mycket som helst men finns inga spår. Det är sjukt mystiskt. Vi får snacka mer om det någon annan gång. Lite att snacka med Doris på Paddock nu. Fråga snällt och tummarna för att hon ställer upp. Daphne. Ja. Nästa är farsan. Nästa snubbe som skulle vara perfekt min farsa. Jakob Goldsberg. Han skulle bli sjukt bra som borgmästare. Han är grymt smart och hjälpte min mamma hur mycket som helst någon var borgmästare. Fråga farsan om han inte kan ställa upp ändå. Han har ju sagt nej typ 100 gånger nu. Men om du frågar honom så kanske han ändrar sig. Han får faktiskt ställa upp. Hade inte han satt åt mig att bli borgmästare så hade jag aldrig tagit jobbet. Hur bra Hermanen sa att det var. Men jag är ju en kille som gör vad Päronen säger åt honom. Förutom att gå i skolan och inte ha fester hemma när det är föräldrafritt. Men annars är jag värsta bra sonen. Det kan du feta, ja. Lycka till Daphne. Jag håller tummarna superhårt för dig. Och den sista. Tänk om morsan var här Daphne. Hon skulle ju veta precis hur man skulle göra när det är så jobbigt. Okej, snacka med Philip Stanfield då. Han är typ lika gammal som jag, men superpräktig. Utbildad och hur tråkig som helst. Han lär ju vara precis en sådan snubbe som folk i stan gillar. Nej, jag har inte snackat med honom. Det verkar inte som han tar mig på allvar. Så jag tänkte att det inte var någon idé. Men du kanske har mer tur än mig. Gör ett försök i varje fall. Fråga Philip Stanfield om han vill ställa upp i borgmästarvalet. Lycka till och sånt. Då ska vi rida runt halva Jorvik, känns det som. Nästan. Ja, det blir ett väldigt långt avsnitt. Men det får det väl bli när det är nya ställen. Som han öppnar. Nu ska vi se, hans pappa bor ju här borta. Vid den väderkvarnen. Oj. Goldsburgs kvarn. Eller en kvarn, har jag sagt? Jo, väderkvarn. Det är väl så det heter. Ingen aning. Här har vi hans pappa. Jag har ju sagt minst 100 gånger att jag inte ställer upp Jack till Jack. Kan inte Jack ge sig nu? Jag har sagt 100 gånger att jag inte vill bli borgmästare. Det är för smärtsamt att ha jobbet som min kära fru hade. Jag ska bli påminn om henne varje dag. Jag klarar inte av det. Vad som hände? Vet du inte det? Just det, du är ny här i området. Min fru Evelyn Goldsberg var borgmästare i Jarlaheim. Hon fick staden att blomstra och alla älskade henne. Sedan var hon bara borta en dag. Jag vinkade av henne på morgonen. Och sedan vet jag bara att hon skulle gå på invigningen av Geds nya gruva på kvällen. Men hon dök tydligen aldrig upp. Upp där och ingen vet var hon tog vägen. Vad tror du? Jag vet inte. Det är så konstigt att vi inte hittade ett minsta spår. Och ingen har sett henne sedan hon lämnade kontoret i staden. Jag vet att hon lever. Hade något hänt så hade jag känt det.
Hälsa min son att han får hitta någon annan borgmästare. Ja, det där lät ju inte alls bra. Att hon skulle hälsa på Geds gruva eller vad det var. Men jag har faktiskt inte sett på någon gruva. På mitt huvudkonto. Inte vad jag minns i alla fall. Som man inte kan komma åt. Så det är nog ett mysterium. Och hans fru har man ju inte sett på heller för den delen. Paddocken kan vi rida ner här. Tycker jag. Så har vi kaféet här. Stablebucks café. Här har vi även, här nere ska vi rida ner förbi. Ska vi se. Ja, varför stannar du? Jarlaheim färjeläge. Du har upptäckt Jarlaheims färjeläge. När du upptäckt anknytande färjelägen kan du ta färjan mellan dem för att snabbt färdas långa sträckor. Du måste vara Star Rider för att resa med färjan. Jättebra. Jag har upptäckt den här och en i Fortpint också. Men de används sällan nu eftersom de uppdaterar spelet. Man kan ta transport överallt. Det kunde man inte innan. Men då här sticker vi då. Här paddocken. Om vi ska prata med bor här borta. Jarlsons gård. Ställ upp i borgmästarvalet. Jag har ju redan sagt till Jack att jag inte tänker ställa upp. Du får hälsa Jack att jag inte ställer upp. Jag har för mycket att göra här på gården. Det är så mycket jobbiga saker som hänt på senaste. Det är så tråkigt det som har hänt med Evelyn. En bättre borgmästare är svår att tänka sig. Ena dagen var allt som vanligt och nästa så var hon bara spårlöst försvunnen. Vad som hände? Det enda jag vet är att hon skulle vara med på invigningen av Geds nya gruva uppe i berget. Men tydligen så kom hon aldrig fram dit. Mrs. Drake hörde av sig på kvällen och undrade varför Evelyn inte varit med på invigningen. Tydligen skulle hon stämma staden för förlätning och förlorade marknads... Va? Staden för förolämpning och förlorade marknadsföringsmöjligheter eller något. Du får fråga någon annan. Jag har varit upptagen här på gården att jag inte vet några detaljer. Nej, här säger jag att han får hitta någon annan. Ja. Då sticker vi till nästa. Pumper kan man trida igenom. Och där ser man faktiskt Jorvikstallet. Här borta är ju en gård där Sandfield tror jag va. Och här är Jorvikstallet. De flesta känner nog igen det. Nu ska vi se, vi ska in här. Sandfieldgården, ja precis. Mm. Hej, hej där, vem är du? Daphne, trevligt att råkas. Jag heter Filip och driver Sandfieldgården med min familj. Om jag blir borgmästare? Mm. Nej Daphne, jag kan inte ställa upp min borgmästarvalet. Evelyn var en fantastisk god vän och jag vet i mitt hjärta att hon fortfarande lever. Det vore som att erkänna att hon har gått bort om någon... Nej, det vore som att erkänna att hon gått bort om någon tog hennes plats som borgmästare. Jag kan inte göra det i varje fall. Vad som hände? Jag vet inte. Hon var här på lunch samma dag och allt verkar som vanligt. Hon skulle till invigningen av Geds nya gruva på kvällen och det lät på henne som att hon inte såg fram emot det. Hon och Mrs. Drake, chefen för Ged i Jarlaheim, drog inte jämnt men för stadens skull. Skulle hon gå... Alltså skulle hon gå på invigningen idag. Tyvärr Daphne, hälsa Jack att han får hitta någon annan. Okej. Ingen vill vara borgmästare. Det är ingenting vi kan göra. Då ska vi prata med
den nuvarande borgmästaren i alla fall igen. Och se om vi äntligen kan ta oss till Jordvikstället. Suck. Eller ja, så farsa ställer inte upp, typiskt. Så Doris, den gamla skruttet, vill inte ställa upp, typiskt. Så Filip vill inte bli borgmästare, typiskt. Ja, det var fortsättning. Ja. Då måste man prata med dig för att gå vidare. God dag, vem är det jag pratar med? Daphne. Daphne, trevligt att träffas. Jag såg att du pratade med min bror Jack. Han är, hur ska jag säga, han är inte riktigt rätt kompetens för arbetet som borgmästare. Men vår far insisterade på att han skulle ta jobbet. Jag gissar att han vill att Jack ska växa upp och lära sig att ta ansvar. Nu är det som att Jack... Men nu är det som det är. Jack är borgmästare och jag försöker rädda situationen. Som vanligt. Förlåt, jag ska inte tråka ut dig med våra familjeangelägenheter. Men som du förstår så har jag fullt upp med att försöka få Jack att göra det han ska. Skulle du kunna hjälpa mig med en liten sak? Du kan det. Tack, Daphne. Det är mycket enkelt. Jan Jarlsson lämnade in en ansökan om bygglov för flera veckor sedan. Det är en ren rutin och Jack borde skriva på ansökan samma dag som den kom in. Men Jack är Jack, så inget har hänt. Skulle du kunna be honom att skriva på det pappret? När jag frågar så viftar han bara bort det. Då ska vi se. Tjena Daphne, hur är läget? Jan Jarlssons bygglovsansökan. Aldrig sett. Ska jag skriva på Jan Jarlssons bygglovsansökan? Ja, kan inte vänta. Det är så sjukt tråkigt att vänta papper och sånt. Varför måste jag göra sånt här? Kan vi inte lira lite tv-spel eller något istället, Daphne? Bara ett papper. Lovar du? Okej. Okay. Eftersom du hjälpte mig med att dela ut valsedlarna så ska jag vara skit mot dig. Okej, okay, här är pennan. Sådär. Nu har du mitt namn på pappret. Så sjukt tråkigt att hålla på med sånt här. Du fattar varför jag försöker göra det så lite som möjligt, va? Och så vänder vi oss om. Skrev Jack på. Fantastiskt. Nu kommer Jan Jarlsson bli glad. Mm. Vet du Daphne? Jag tror att du skulle kunna vara till stor hjälp här i staden. Jag ska hålla utkik efter fler saker som invånarna här behöver hjälp med. Jag hör av mig om något här. Tack. Jättebra. Men jag tänker att vi avslutar videon med att sticka till Jordvikstallet, tycker jag. Så får vi se det innan vi avslutar, för nu är videon säkert en timme, känns som. Och då rider man bara rakt ut här och så är man i Jordvikstallet. Voila. Och här kan man ta hand om hästar. Där kommer tävlingen lite längre fram. Också. Så man kan väl se lite så. Oj, hoppsan. Här är stallet. Och man kan även ha ett hemstall här. Men vilket fall som helst så tänker jag avsluta videon här nu. För nu är den säkert en timme lång, jag vet inte. Men glöm inte att gilla och kommentera om ni tycker om videon. Och glöm inte heller att subscriba på min kanal. Om ni vill fortsätta se mer Star Stable online videos. Så får ni ha det så bra så länge. Hejdå!